Hej och välkomna till ett annat avsnitt av Skitsnubbarna. Hej, vill ni veta någonting? Snart kommer ett paket som jag har väntat på jättelänge. Sen kommer jag göra en review på Skitsnubbarna. Jag pratar jättesnabbt för jag är superglad för det tog typ en månad för att den ska komma. Ja, så jag är superglad. Min review unboxing kommer vara superbra. Alltså, den är superrare. Man kan inte shoppa den längre, man måste beställa den. Så ja, det är vad jag vill säga. Okej, så hej då och ät korv.